är det en kväll för icke-våld på Café Utopia. Per Grimell var där och pratade med arrangören Jan Wiklund. Ja, Jan, du tänker arrangera en kväll för icke-våld här på Utopia på lördag. Varför just icke-våld? Ja, icke-våld är väl egentligen ganska naturligt med tanke på allt det våld som vi har i samhället idag. Men orsaken till varför vi väljer just nu, det är för att den 6 april, det vill säga om en vecka, så är det årsdagen utav Mahatma Gandhis stora saltmarsch 1930. Okej, som och, du har en tavla. Ja, här visst, jag kan visa upp. Kan visa. Det här föreställer alltså Gandhi som plockar upp salt ur havet. Och det här var alltså en stor kampanj i Indien som ledde alltså till Indiens självständighet 1930. Och vi hade tänkt att ha den här kvällen då, den 6 april, till vi konstaterade i almanackan att det var påskafton. Ja. Så vi valde nu istället, den 13 mars. Kommer kanske fler människor då? Ja, precis. Vilka ska medverka här på lördag? Det kommer att vara massa människor. Det kommer att vara en trubadur, en fredsveteran och trubadur som heter Roland von Malmborg. Som kommer från Stockholm, som sjunger egna och andras visor. Sedan kommer det då komma folk från Färnebo folkhögskola. Där de har haft en icke-våldskurs under ett läsår. Och de har varit på en studieresa i USA och i 3 månader. Och kommer då att beskriva det, hur den resan har varit. Och de har träffat alltså olika grupper och rörelser i USA som sysslar med icke-våld. Det här nu med de här icke-våldskämparna. Varför tror du att Gandhi och Martin Luther King, varför fick alla sona med sitt liv? Ja, det ligger någonstans djupt mänskligt i detta på något vis, tycker jag. För att det är som att vi lägger märke till deras gärning ännu mycket mer just genom deras dramatiska död. Och Gandhi hade ju också den inställningen att icke-våld är inte frågan om något mirakelmedicin. Man får faktiskt också kanske sona för sitt liv. Det är många indier som gick åt i Indiens självständighetskamp. Men nu här på lördag så kommer kvällen att gå i fridens tecken. Ja, verkligen. Och du hoppas på att många kommer komma hit? Ja, verkligen. Och du kommer vara presentatör? Ja. Okej, lycka till. As a soldier, so a soldier of peace. It is complete independence that we want. Och de förtvivlade säger att döden är lika för alla. Men det är väl sannare att säga att man kan dö på samma sätt som man har levt.